Libris är en nationell databas där du kan söka efter bland annat böcker, avhandlingar och rapporter som finns på alla universitets, högskolor och forskningsbibliotek i Sverige och även några folkbibliotek. Du kan också se vilka bibliotek som har materialet, om det går att låna eller om du kan läsa det i fulltext via nätet. Libris är en bra sökväg om du inte hittar det material du letar efter i OneSearch. Och du hittar enkelt Libris via universitetsbibliotekets webbplats. Du kan söka på olika sätt i Libris och ofta räcker det med att söka i det vanliga sökfältet på startsidan. Om du vill söka på en fras är det bra att omge den med citattecken. Du kan även använda de booleska operatorerna AND, OR, NOT. Vi skriver in student och truncerar med asterisk för att få träffa på alla olika ändelser. Och så lägger vi till sökordet ekonom med asterisk och får då upp en träfflista. Om du får många träffar, som vi fick här, kan du välja att avgränsa din sökning i spalten till höger. Du kan exempelvis välja materialtyp, vilket språk materialet ska vara på, eller om det ska finnas tillgängligt online. Vi väljer att bara söka efter avhandlingar. Så nu har vi alltså 102 träffar som automatiskt sorteras efter relevans. Om du till exempel hellre vill ha de nyaste träffarna först så kan du välja det. Om du klickar på den titel du är intresserad av i träfflistan får du upp mer information om avhandlingen. Du kan se om den finns fritt online, vilket denna gör, och vilka bibliotek den finns på. Här ser vi att avhandlingen finns på Linnéuniversitetets bibliotek. Och detta bibliotek ligger här som favoritbibliotek. Favoritbibliotek, det lägger du till antingen från listan eller genom att klicka uppe vid Mina bibliotek. Du kan ha flera olika bibliotek tillagda. Och när du valt favoritbibliotek kan du avgränsa din sökning till bara de här favoritbiblioteken genom att bocka i rutan jämte sökrutan. Om du vill ha fler titlar inom samma ämnesområde kan du titta i högermyn under Sök vidare och söka vidare inom samma ämne eller kanske efter titlar av samma författare. Du kan också söka vidare utanför Libris i exempelvis Google Scholar. Om du klickar på ämnesord kan du få tips på ord du kan använda när du söker vidare. Om vi går tillbaka till träfflistan och klickar på en annan intressant titel så hittar vi här en avhandling som varken finns på vårt bibliotek eller fritt online. Genom att klicka på Fjärrlåna beställ kan du fjärrlåna avhandlingen från ett annat bibliotek via universitetsbiblioteket. Då får du upp ett formulär som du fyller i. Om du vill precisera din sökning lite mer så kan det vara bra att gå till utökad sökning. Här kan du förutom i fritext även exempelvis söka på ord du vill ska ingå i titeln, en specifik författare eller kanske ett ämne. Och du kan även välja vilket slags material du vill söka efter. Och fler tips om hur du kan göra när du söker i Libris hittar du i hjälpavsnittet. Lycka till nu med din sökning och kontakta gärna oss på biblioteket om du har frågor.